Hannes Anagrius är ekonomihistoriker, poddare och grundare av Tillväxtparadigmet. Han ska tala om välbefinnande inom planetens gränser, en vision om ett samhälle ej baserat på tillväxt. Hör ni vad jag säger? Hoppas ni kommer förstå vad jag säger också. En ekonomi för välbefinnande inom planetens gränser. Låter det bra? Då kan vi väl införa det som ett mål för samhällsekonomin, tycker jag. Okej, okay. Då är jag klar. Jag tänkte prata lite om hur också. Jag heter Hannes Anagrius och driver den här podden Tillväxtparadigmet, där jag bjuder in olika kunniga gäster att utforska vad en hållbar ekonomi kan vara och hur vårt ekonomiska system nu är ohållbart. Så kul att vara här. Alla framgångsrika rörelser i historien har drivits av en strävan att förbättra livet för oss här och nu. För en grupp som man själv anser att man tillhör. Rösträttsrörelsen kämpade för vår rätt att bestämma över politiken och samhället. Kvinnorättsrörelsen och medborgarrättsrörelsen kämpade mot diskriminering och för självbestämmande. Och arbetarrörelsen för bättre arbetsvillkor, ledighet, en offentlig välfärd och så vidare. Det som är lite annorlunda nu med miljörörelsen skulle jag säga att det är svårare att se en direkt förbättring här och nu som man strävar mot. Så visst, alltså rösträtt och arbetsvillkor spelar ingen roll på en död planet, har ni hört. Och det är ju helt sant. Men det engagerar liksom inga massor. Dels för att det är svårt att se vad för direkt förbättring som det ska leda till. Och att det också kräver att alla andra länder minskar utsläppen på samma gång och så vidare. Men dels för att ett hot, även om det upplevs verkligt och nära, är inget att sträva mot. Så om vi inte har en vision att sträva mot, så är det tryggare att hålla kvar vid det som är det kända. Så jag tänker att vi behöver en bättre vision än det här. Att slippa en katastrof. Och politiker har ju redan insett det här och försöker locka med att en klimatomställning ska öka tillväxten. Förbättra konkurrenskraft, skapa fler jobb. Så det är som en fortsättning på moderniteten. Men den här diskursen utgår då från två premisser. Att den ekologiska krisen är en teknikfråga som kan lösas inom vårt ekonomiska system som vi har nu. Och att målet är att upprätthålla dagens samhälle och vårt ekonomiska system nu. Som ni vet här också, alla som har fördjupat sig lite, så räcker det inte med en teknikomställning. Och vårt ekonomiska system är inte designat för att hushålla med resurser eller att använda ökad produktivitet till att skapa bättre liv, utan den är designad att öka produktiviteten för alltså kvantitativ ökad produktion mätt i monetärt värde. Och utgångspunkten att vi ska vara nöjda med det här samhället idag tycker jag är lite absurd. Kommer tillbaka till det. Och många här vet att vi är här i klimatfrågan. Energianvändningen har ökat exponentiellt. Och fortfarande så är 80% av energianvändningen från fossila bränslen. Så ska vi klara Parisavtalets mål så måste vi minska den fossila, alltså användningen av fossila bränslen till noll på cirka 20-30 år. Och då samtidigt som ekonomin ska växa och bli dubbelt så stor om cirka 30 år. Även ren
energi och effektiv teknik kan ju skövla vår natur och göra slut på naturresurser. Och materialanvändningen ökar varje år. Här är det till exempel stålproduktionen i Kina. Det här känner ni till. Jag lånar en liknelse från forskaren Christer Sanne. Alltså att minska utsläppen är som att man går ner för en rulltrappa som går uppåt. Så hela tiden när man försöker minska utsläppen så tar tillväxten en ändå uppåt samtidigt. Och är vår nuvarande ekonomi värd att behålla, tänker jag, när den rikaste 1% äger dubbelt så mycket som i princip alla andra? Och ja, ni vet det här, 70% i genomsnitt av djurpopulationerna har försvunnit. Och mår vi bra i rika länder av att fortsätta pressa upp produktion och konsumtion? Öka liksom lyckan i takt med tillväxten? Det är ju snarare konsumtionssamhället som då tvingar in oss i det här ekorrhjulet där man aldrig blir nöjd och överarbetar. Ja, det är ett bra citat här som jag hoppar över. Ska jag börja nu prata om en planekonomi eller att vi ska gå tillbaka till och bli bönder på 1800-talet? Nej, det tänkte jag verkligen inte göra. Vi behåller ju såklart demokrati och modern teknik och marknader. Snarare tänker jag att ekonomin borde göra det som vi säger att den ska göra nu. Alltså hushålla med resurser och få ut så mycket välbefinnande som möjligt av så lite resurser som möjligt. Skapa fungerande marknader där företag syftar till samhällsnytta snarare än maximal vinst. Och där arbete lönar sig snarare än ägande. För vi har ju aldrig haft liksom ett så rikt samhälle eller en så stor ekonomi. Så vi har ju råd att ingen ska bli fattig. Det tar inte ens 1% av världens BNP att utrota extrem fattigdom till exempel. Och vi har tid att paddla på en torsdag. Men måste vi inte då sänka vår levnadsstandard för att klara det här? Ja, vissa behöver ju göra stora förändringar i sin livsstil. Till exempel till vänster, den rikaste procenten behöver ju komma ganska långt ner för att komma ner till strecket där. Det här är utsläpp i Sverige som är väldigt ojämnt fördelade även inom Sverige. Och då krävs det kanske minskad konsumtion, men också annorlunda konsumtion såklart. Men för de fattigaste så kanske teknikomställning och smarta sätt att dela på saker räcker för att leva inom planetens gränser. Som tur var visar statistik att både fattiga och rika mår bättre i ett jämlikare samhälle som håller ihop. Så då tänker jag, vad är det vi kämpar för nu då? Och vi ska ju fortsätta liksom försvara demokratin och yttrandefriheten och kämpa mot förtryck och så. Men vad är det vi saknar i ett land som Sverige? Och här är några exempel. Jag tänker garanterade basbehov. Alltså att slippa den här stressen att inte kunna ha råd med mat och hyra. Eller att halka ur systemet om man råkar bli sjuk eller mår dåligt. Eller för att det inte finns något jobb att söka. Och verklig frihet tänker jag inte är att man ska välja mellan mer eller mindre ohållbara pensionsfonder. Utan kanske mer, vad vill jag göra med min tid här och nu? Så makten över sitt liv. Och ja, alltså infrastruktur som till exempel att vi kan inte ha några få vinstdrivande banker som äger hela betalningssystemet och kontrollerar alla våra pengar. Elnätet är ett annat sådant exempel. Vi måste kunna styra det här mer demokratiskt. Och
efter covid och kriget som är nu och alla höjda energipriser så har vi ju lärt oss att samhället måste kunna fungera även vid kris. För det kommer ju bli fler och värre kriser i framtiden. Så vi måste bli mindre beroende av importerad energi och olika insatsvaror, ha mer lokal mat och energiproduktion. Och vi behöver också mer lokal gemenskap och mötesplatser. Men också produkter som vi vet är producerade på ett schysst sätt. Som inte liksom designas för att gå sönder. Eller att vi ska eller tjänster som försöker lura oss hela tiden. Och som tur är så finns det förslag för att lösa de här sakerna. Och vi pratar mer om det här i podden med olika gäster. Så vi, nu nämner jag några kort. Nu försvann den andra texten. Ja. Men basinkomst eller att göra saker gratis i samhället som till exempel kollektivtrafik, välfärd, viss kultur. Det gör ju att man slipper stressen om man blir av med jobbet eller stressen att man jobbar mer och mer. Och arbetsgivaren måste locka med mer meningsfulla jobb och bra arbetsvillkor för att man ska bli motiverad att jobba. Och vi kan dela på jobben istället för att några ska jobba för mycket och några för lite. Och sen det här med, det finns ju redan not-for-profit-företag som återinvesterar all vinst i samhällsnytta istället för att ta ut den till externa ägare. Och de företagen kan styras mer demokratiskt. Så det är saker vi kan skala upp. Egentligen ska de här koppla till liksom problemen här, men de har försvunnit. Och det här ämnet är lite komplicerat. Det kan man lära sig mer om i podden. Men med suveräna pengar är ett förslag då hur vi ska ta kontroll över betalsystemet så att banker sköter in- och utlåning medan betalsystemet kontrolleras av Riksbanken och är stabilt. Och en kollaborativ ekonomi där vi producerar mer lokal mat och energi och byter tjänster och reparerar saker, återbrukar saker mer än där vi bor. Det skapar ju också en community och en gemenskap där man bor. Och att vi klarar oss bättre vid kriser. Vi blir mer resilienta. Nu kom de. Okej. Ja, och som en bonus så gör de här förslagen att ekonomin inte kraschar om vi inte skulle ha tillväxt. Om vi till exempel har en så bra miljöpolitik så att det faktiskt drar ner tillväxten. Ja, alltså basinkomst, kortare arbetstid gör att vi kan få mer tid istället för mer konsumtion. Vi kan dela på jobben. Och not-for-profit-företag behöver inte växa när de är lagom stora. Suveräna pengar gör att penningsystemet inte hela tiden kräver tillväxt för att man ökar skulderna hela tiden. Och en kollaborativ ekonomi gör att vi vet att produkterna tillverkas på ett schysst sätt utan att exploatera någon på andra sidan jorden. Allt det här får man ju liksom införa successivt. Man kan inte förändra allt på en natt, men det är saker som jag tänker man kan skala upp. Och det gör att ekonomin blir mindre fast och beroende av tillväxt. Så att vi får en friare ekonomi. Man behöver inte skapa jobb för sakens skull, utan när man behöver göra någonting. Men istället så binder vi ekonomin vid klimatets och jordens fysiska gränser. Kan vi locka folk till den här versionen? Nu hoppar jag över några slides här. Det kommer inte in.
Kan vi locka folk till den här visionen då? Skulle kunna tänka så här. Jag tänker den här nationalekonomiska myten att allt som efterfrågas på marknaden är lika viktigt. Att man måste göra upp med den. För alla vet att vissa basbehov som mat, sjukvård, bostad är ju viktigare än andra saker. Så säg att en medelinkomsttagare jobbar så här mycket för att ha råd med sina basbehov. Sen kanske man jobbar lite mer för vissa prylar som man får ett bekvämare liv. Man kanske uttrycker sin status, sin identitet på olika sätt. Och så jobbar man lite mer för olika upplevelser som att gå på restaurang eller kultur och resor. Och det är ganska stressigt idag. Jobbar ganska mycket. Och många arbetaryrken eller som jobbar med att vara arbetslös, som också är ett jobb. De måste också arbeta lika mycket, men de får inte lika mycket prylar och upplevelser. Så tänk istället att man inte behöver jobba i princip alls för sina basala behov. Vi kanske har en basinkomst eller har saker gratis så att det här är tryggat. Och sen så kan man jobba för att få lite mer bekvämlighet och olika prylar som man har glädje av, men som också är lättare tillgängliga för att vi har en delande ekonomi där vi kan reparera och saker håller längre. Men en lagom mängd. Och sen kan vi öka desto mer av upplevelser och kultur. Vi kanske skatteväxlar så att det här blir billigare. Och detsamma. Och då mår vi lite bättre. Lite mindre stressigt liv. Och detsamma om man tjänar lite mindre. Så har man ändå alla basbehoven tryggade. Man kan få tillgång till mycket saker på ett lättare sätt. För att det finns lokalt och man kan dela på det istället för att köpa nytt. Och man kan få desto mer av upplevelser. Man kanske har tid att resa med tåg som är billigare istället för att ha en stressa för att hinna med en flygcharter. Så den här ekonomin kräver att vi utmanar makten och de rikas livsstil framför allt. Men jag tänker att den kommer ge alla ett mycket bättre liv. Och då lovar vi liksom smidig tillgång till saker vi behöver. Men genom mer delande än ägande. Och det gör att vi får ett samhälle som är mer ihopkopplat. Där vi samarbetar mer med människor i vår närhet. Och där man kan använda sin kreativitet och våra förmågor till att faktiskt bidra till andras välmående. Och där hela samhället har ett tydligare syfte. Där vi jobbar för något meningsfullt tillsammans. Det skulle i alla fall jag föredra framför dagens ganska hetsiga konsumtionssamhälle. Och så räddar vi klimatet och hindrar en ekologisk kollaps på köpet. Och det är ju bra. Tack så mycket. Lyssna gärna på podden också, för om ni vill lära er mer om de här förslagen.